Så, varmt välkomna till psykologiscenen som är arrangeras av Psykologiguiden i samarbete med Natur och Kultur, Modern Psykologi och Svenska Dagbladet. Jag lämnar över ordet till Anna Benny Karlstedt. Tack, tack. Och jag vill också säga välkomna till er som har kommit hit nu. Vad roligt att se så många här. Och framförallt välkommen till dig, Loa. Tack. Loa, du kräver kanske ingen närmare beskrivning egentligen. Jag tror att vi alla känner dig som en väldigt folkkär operasångare, skådespelare, ICA-Stig nu dessutom, når många, och också författare, ja. Artist. Och du sitter här för att du har skrivit en bok som heter Att vara Loa Falkman. Det är jag till höger här. Det är han till höger. Jag har läst den med stor behållning. Min första fråga blev lite grann hur den här idén kom. Du har ju så otroligt många strängar på din lyra. Mm. Var det här också din idé eller fick du påtryckningar? Jag fick våldsamma påtryckningar från Wahlström och Wistrand och jag värjde mig i det längsta och jag tyckte liksom att varför ska lilla dumma fula jag skriva memoarer? Det kan ju inte vara någon som var intresserad av det. Men sen så tänkte jag på att jag var väldigt road av att läsa vad min pappa har skrivit. Han var inte författare i och för sig, men han har skrivit några böcker och det var också en, så att säga, en förlängning av vår relation. Okay. När han då inte riktigt finns längre. Ja, just så det. Att, på den vägen är det. På så att, det tog väl två och ett halvt år att sitta och skriva. Och trot eller ej, men jag skrev det med blyerts för hand. Det gillar med, vi. Med hjälp. Sen det hade jag hjälp att Andreas Lindahl. Okej, okay, just det. Som jag har jobbat med i ett rollprogram som heter Bit för bit med Loa. Just det. Så att, utan honom hade det inte funkat. Utan honom hade det inte funkat. Nej, det går inte att bedöma själv. Utan jag skrev ju mina saker och så sa han att det där kanske inte var så jätteintressant. Eller också det där ska du liksom utveckla mera. Och framförallt så kunde han då så att säga dramatisera, inte texten, men ja, det, bitvis också. Men också med kapitlens inbördes läge så att säga. Ja. Så att det blev någon slags dynamik i boken. Det. Just det. Du beskriver ju i boken olika skeenden, olika situationer från barnsben upp till nu. Och, på ett ganska sådär rätt upp och ner sätt tycker jag. Att du beskriver det rätt upp och ner men också på ett roligt sätt mellan varven naturligtvis. Ja. Att den är ju också underhållande att läsa. Men om vi startar där runt barnsben så har du ju beskrivit din första skoltid som ganska lite jobbig. Ja, inte så lite utan det blev liksom fel för första dagen. Det var att gå i skolan var inte riktigt min grej och... Och det kunde jag ju då dechiffrera med åren. Jag hade ju förmodligen både ADHD och dyslexi och det var ju inte riktigt uppfunnet på den tiden. Så att jag hade ju liksom myror i bena och hade svårt att koncentrera mig helt enkelt. Just det. Så att då kompenserade jag ju istället då och spela pajas och övade upp någon slags timing som jag då har förhoppningsvis glädje av i mitt yrkesverksamma liv här. Det kan vi ju konstatera att du har haft ändå. Du lägger lite tid vid det där men inte så jättemycket. Du har konstaterat att det där var jobbigt och så. Men sen senare i boken så framkommer det en situation där du och din hustru Rosy som är här är och tittar på ett hus som ni båda är så väldigt, väldigt förtjusta i. Och sen så kommer du till sovrummet och tittar ut och berättar lite om det. Alltså, det blev inget hus. Ja, det är... Lite barnsligt, men jag är oerhört barnslig. Nej, men vi hade hittat ett underbart sekelskifteshus i Djursholm där vi bodde norr om Stockholm där. Och det var öppna spisar och spröjsade fönster och det var underbart helt enkelt. Och stora trapphallar och saker. Och sen, så att vi hade ju i princip redan mentalt så att säga, flyttat in i huset. Och sen så var det sovrummet, sovkammaren, eller vad heter det, sängkammaren där. Och så tittade jag ut. Och så sa jag till hustrun att kom, vi går härifrån omedelbart. Och hon förstod ingenting. Men det var nämligen att jag fick se Djursholms samskola det första jag skulle se på morgonen. Och det var fullständigt otänkbart. Just det. Och på den vägen är det.
Och jag tycker att det var liksom roligt beskrivet förstås, ni går därifrån omedelbart. Men jag tänkte verkligen att det också säger någonting om hur svårt det var för dig stundtals i skolan. Att du så många år senare inte står ut med hustaket från ditt sovrumsfönster i ett hus som ni tycker så mycket om. Ja, att, det faktiskt får den betydelsen. Sen ska jag väl också tillägga att alltså, under min skoltid så hade jag ju väldigt roligt med kamrater och sånt där. Så att jag trivdes ju med livet på det viset. Men själva skolverksamheten var inte riktigt min sak. Men jag hade oerhört stöd av jag valde bra föräldrar. Ja, du har ju gjort det. Det framgår ju verkligen också i boken. Absolut, att ni har haft en väldigt fin relation. Det finns också i mitten av boken en stor samling av foton som är både från familj men också från karriär. Ja, just det. Men min pappa som gärna spred lite aforismer omkring, så han sa för att jag... Ja, 10-12 begynnande tonår och jag är så korkad, jag förstår ingenting och jag kan inte sitta still jag kan ingenting, och då sa min kloke far att det är inte kunskaperna det kommer an på utan det är egenskaperna. Just det. Det tycker jag var mycket fint sagt. Ja, det har du med dig igen idag. Ja, det har jag, absolut. Ja. Att sätta sig ner så här som du har gjort, jag menar, du har ju verkligen farit runt över jordklotet och gjort mycket saker och fyllt på i ditt liv. Men att sätta sig så här över tid och dyka ner på något vis i sin barndom och relationer och så vidare, gör det något med? Alltså, har du lärt dig någonting nytt om dig själv under det här projektet? Ja, det tycker jag nog man kan säga. Det kommer vart efter. Alltså, när man börjar rycka i olika trådar så jag visste det där och det där och det där. Så att, och sen har jag då haft underbar hjälp av Andreas Lindahl som jobbar som journalist nu. Och han är ju dessutom alltid violinist, så att det kunde inte vara en bättre kombination. Just det. Så att, och jag trodde ju min oerhörda högfärd att jag skulle kunna skriva den här boken själv. Och då sa min hustru... Med blyertspenna. Med blyertspenna, men då sa min hustru, är du snäll och skicka saltet. Så det var liksom ingen diskussion, hon hade redan tilltalat. Och det var verkligen så. Men han kunde också liksom förstärka mina upplevelser, kan man säga. Just det. Sätta ord på det, ska jag säga. Ja, precis. Du, det här är ju Loa på något vis i bokform, kan man säga. Utan toner förstås. Utan toner som vi förknippar dig med väldigt mycket. Men det är en hel bok, men om du skulle få ta ut nu till en publik som sitter här och har följt dig under många år och vill veta vem du är. Om du skulle få plocka ut sådär tre stycken kanske egenskaper som verkligen karaktäriserar dig. Vad skulle det vara då? Ja, det var väl en himla enkel fråga. Har ni tid? Vi har tid. Nej, men alltså... Jag vill hänvisa till mina föräldrar igen och till mina äldre syskon att det finns en compassion, vad säger man, en mänsklig hänsyn, ett intresse för medmänniskan. Och sen hade vi då i familjen någon slags, vi kallar det för berättartradition och... där man så att säga lärde sig timing och där utvecklade jag ju dessvärre i skolan också till mina klasskamraters stora glädje och lärarnas begränsade glädje, kan jag säga. Just det. Så att men det är ju ett konglomerat av umgänge, familj och sen kan man ju inte alltid skylla på gener, men musikalitet, det föds man med och sen får man jobba på det själv så att säga. Just det. Ja, men det är väl det kan vara lite du. Du har återkommit till din familj några gånger. Du beskriver ju dem i väldigt goda ordalag och man får en bild av dem. Men jag får lite svårt när jag ska försöka sätta dem i något fack. Sådär. Ja, fråga mig. Jag förstår det. Ja, du kan få gå i terapi för det sen. Att du har svårt just, vi kan prata om det sen när du har signerat böckerna där borta. Nej, men jag tänkte så här att dels så är du uppvuxen där i Djursholm och med en sorts högborgerlighet och du beskriver ibland att du är i miljöer med mattbeklädda stengolv och ni badar i lite karameller när ni är barn och sådär. Men en familj som också ger ett... Där du ger ett intryck av en lite bohemisk familj med. Alltså, man får svårt att... Hur skulle du beskriva din familj? Jag har även där misslyckats, skulle jag säga. Men alltså, det var just denna blandning av... Inte högborgerligt, det vill jag inte säga. Nej, men borgerlighet och bohem anspelning, så att säga. Så det
mina föräldrar var väldigt fria i tanken och så att min mamma kunde till exempel säga på middagar att jaha, välkomna, hörni, och så skålar vi inte utan det är fri skålning. Ja, skål! Skål. Så, men det var ju minor problem ska man säga. Ja, det har varit minor Absolut. Problems på den. Och så din hustru Rosy ja. Som är med i boken lite genomgående som finns vid din sida. Ni har ju hängt ihop väldigt länge. Ja. Jag var här förra året med en bok som heter Vägen genom skilsmässan och den har inte ni köpt ännu. Nej. Nej. Och det verkar inte ni ha några planer på Nej. Heller som det verkar och som Nej. Det ser ut. Men berätta lite grann om vem är hon som finns här någonstans hur träffades ni? Ja, nej, alltså jag gick på Operan som då nyvorden stipendiat som det hette. Och innan man blir solist på Operan. Och så gick jag med min gode vän Bruno Wintzell, den gamle musikalartisten som tyvärr inte är med oss längre. Och vi gick på ballett och så såg jag en oerhört vacker kvinna, flicka ska jag säga, på scenen. Och så, vem är det? Och han hade ju koll på alla balletttjejer så att då visade att hon hette Rosy Jauckens. Och då tänkte jag, så himla bra, hoppas jag kan stava till det också. Så att, ja. Hur gick det med stavningen? Ja, det gick ganska bra faktiskt. Ja. Hur gick det med första dejten? Jo, jag tyckte den gick jättebra. Den pågår fortfarande faktiskt. det var min gode vän Gösta Winberg. Som också är extremt död, till och med stora sorg och ilska, ska jag säga. Den stora världstenoren. Och Rosy och han var kompisar och jag hade väl skvallrat lite för Gösta och sagt att jag hade spanat in någonting där. Ja, ja, men henne känner jag. Ja, det där fixar jag, sa Gösta. Och sen var det då firmafest på Operan. Och vi hade en stor skägg i Lucia som heter Knut Henriksen. Stor och tjock och skägg och Lucia. En riktig liten läcker bit kan man säga. Men, och, så han ringde till Rosy och sa att nu ska vi gå på firmafest. Och då skulle Rosy ha hemmakväll och peta naglarna och det sånt där. Men Gösta som då var tenor, han hade inte bara den nackdelen att vara tenor. Utan han visste ju inte riktigt vad ordet nej betyder heller. Så att vad det var innebar. Så han sa, jag ska vara hemma, sa Rosy. Ja, vad bra, men då kom jag om 5 minuter, sa han. Och sen så drog han med Rosy till och som av en slump satt jag där vid hennes sida och berättade vilken extremt förtjusande människa jag var. Och hon gick på det. Hon gick på det. Temporärt kan man väl säga nu efter några år. Hon gick på 40 det. År eller något sådär. Temporärt. 40 år brukar inte kallas temporärt. Nej, kanske inte. I evigheten är det. Verkar ha lyckats ändå. Du berör också i boken, det tycker jag är intressant, det här med självförtroende och självkänsla och att många brukar beskriva sig, det känner säkert ni igen, vet, när man känner sig otrygg i situationer, att man säger att man har bra självförtroende för att man är trygg med vad man gör. Men självkänslan, alltså vem man är, att den kan vara lite dallrande. Jag tror att vi alla här känner igen den känslan. Men du beskriver också att du lite mer vill säga tvärtom, att självförtroendet ibland har varit lite dåligt men självkänslan är bra. Ja, jag kan inte, ja, så är det absolut och jag kan inte riktigt med balansprocenten så där, men det fluktuerar ju precis som du sa och ibland kan man då drabbas av någon slags jag menar, har jag något riktigt alibi i mitt yrke så att säga. Jag har en god vän i Skåne som är en underbar och duktig bonde och fixar så vi får mat på bordet. Och sen har jag folk som är industriledare som anställer tusentals människor. Och så kan jag sjunga. Tralala. Och så undrar man, är det någonting att ha? Så att, då kan det liksom svaja lite grann i självförtroendet. Men det, då kan det, jag tror jag skrev i boken att då kan det faktiskt räcka med att man hör en ton av Jussi Björling eller en improvisation av Putte Wickman, klarinettisten, så förstår man hur viktig kultur är. Och det ser vi ju på den här mässan bara. Och det var som Winston Churchill sa under världskriget, andra världskriget, att om vi inte hade kultur, vad hade vi då att försvara? Ja, precis. Det var bra sagt. Du har ju sjungit
inte bara trallala, utan du har ju faktiskt sjungit på stora operahus över världen, och du är också en väldigt omtyckt skådespelare. Du har det som ganska få personer har gjort, har lyckats i två ganska konkurrensutsatta och tuffa karriärer egentligen. Ja. Du kommer nog inte gilla den här frågan, men om du skulle få välja någon av de här, har du någon favorit? Vad har varit roligast eller så? Det här, där hamnar alltså ju lite i roller eller genre? Jag tänker i genre till att börja med. Skådespeleriet eller sången? Ja, alltså det är en fullständigt omöjlig fråga. Ja, säger till en flerbarnsfar, vilket barn älskar du mest? Ja, men jag kan säga att jag är så oerhört lycklig och glad över att jag får köra mitt växelbruk som jag har gjort. Och jag har ju mitt oerhört dåliga omdöme att tacka för mycket. Så att, och det ena leder till det andra. Så att jag liksom, när man står och sjunger någon mässa i en kyrka, så drömmer man att få sjunga någon slager och opera, så vill man göra en talroll och så vidare. Så att det är mycket svårt att svara på det. Ja, men jag tänker att det är också ditt svar här nu kanske också är en orsak till att du har gjort många flera saker. För jag tror inte att alla som sjunger i kyrka vill sjunga slager nej. Vill vara på andra sidan jorden och vara i Paris på operahusen. Ja. Och men det har inte riktigt med saken var man vill vara eller var man sjunger. Nu har jag ju då haft glädjen att få, till exempel i Paris så medverkade jag i en utmärkt det började med en experimentföreställning av Carmen. Ja. Och med den världsberömde Peter Brook som regissör, och han är ju liksom gud, och den blev så pass bra den där, så att det 8 veckor blev 3 år och slutade på Broadway. Så att men det är inte liksom att man är ute efter framgången, utan det är Jag tänker att det är din öppenhet och lite hunger efter nya upplevelser. Så kan man säga. Och att prova nya saker. Ja, inte själva Broadway-teatern, utan vad det är du gör där. Och att du har gjort väldigt många olika saker. Ja. Men det tror jag är inte helt vanligt. Nej, och det kan man bara beklaga att det inte är det. För det är många sångare som är väldigt blyga, operasångare som är väldigt blyga, som där man har någon slags fördom som blir cementerad, som ofta fördomar blir, att operasångare kan inte agera, och då kan då folk som är lite blyga, vilket många är i skådespelarbranschen, att gömma sig bakom någon slags operasångarpås, vilket är absolut hopplöst. Och jag menar, även om de sjunger världsbäst, så är vacker sång är jätteunderbart i ungefär 1 minut och 45 sekunder. Sen är det liksom, utan det måste vara dramat, det måste vara i absolut i sammanhang med dramat. Och där har du då till exempel Jussi Björling, som då hade en oerhörd dramatik i rösten och är fortfarande efter 50 år efter sin död fullständigt oslagbar. Ja. Ingen nafsar honom i hälarna. Men vi hade en diskussion just med Peter Brook nere i Paris, och jag sa, vi har ju världens bästa tenor allt jämt. Ja. Och han sa, oh yes, Jussi was a marvelous actor. Och han var då känd för att inte vara särskilt bra, men det var för att det var dåliga regissörer. Ja, så att det är mycket fördomar som föds ur okunskap. Därmed ordet fördomar. Just det, ja. Det här är också säkert en svår fråga, men om du skulle få lyfta fram någon speciell roll eller karaktär eller någon upplevelse ifrån din karriär. Jag förstår att du har många saker som du tänker på, men vad kommer snabbast till dig när jag ställer den frågan nu? Som du kan beskriva lite. Ja, alltså, vi gjorde en väldigt bra Rigoletto nere i Malmö för många år, som är Peter Oskarsson. Jag gjorde en mycket bra föreställning med Gös Friedrich i Wozzeck, den lilla människan. Och nu för några år sedan så gjorde jag Zaza, transvestiten i Cash och Foll. Och den blev också väldigt en gripande föreställning, så flamboyant den var, med dragshowkillar, och det var oerhört vacker scenografi. Just det. Men jag menar, från den finns också lite foton, eller hur? Jaha, ja. Något foto. Jag förtränger allting jag gör. Så att det är jättefint. Läs högt. Ja. Nej, men det var ganska intressant att se just med fördomar. För då var det då med frugan som hade dragit med maken Bosse. Nej, jag vill inte gå och se några jävla bögar. Och så där.
Så att, men killarna som satt längst fram, de satt ju med tårarna rinnande då. Ja. För att jag som Zaza inte fick vara med på min styvsons bröllop. Ja, just det. Så att det är mycket mänsklig pjäs. Så att det är några av som ja. Jag gärna som minns. Som finns kvar i hjärtat. Absolut. Och som har påverkat ja, många. Ja. Ja, ja. Mm. Vad händer framåt nu då? Ja, nu håller jag på att studera in en ny opera och det är om Salieri och Mozart som vi ska göra på Folkoperan uppe i Stockholm. Tobias Theorell kommer att vara regissör och dels är det en opera av Rimsky-Korsakov som heter Salieri versus Mozart. Och sen ska vi blanda ihop det med Salieris egen Mozart som heter Prima la musica, poi le parole eller något sånt där, först musiken och sen ska vi försöka få ihop det tillsammans. Just det. Och sen ska jag ut med Kalle Moreus på julturné och lilla Victoria som ser ut som du. Jättesöt. Så det är det som ligger framförallt. Loa, du är född 1947. Det är precis 70 år sedan. Eller hur? Ja. Du har fyllt 70. Ja. Ja. Jag har faktiskt med mig en liten 70-årspresent till dig för det. För 70 är en ju liten liksom pacemaker. Inte, ingenting. Underbart. Precis. Vi ska se. Det är en sån här. Jag var inne på ICA. Det fanns en sån här två stycken för 25 kronor. Ja, det är bra. ICA Stig som hade tipsat om det. Så underbart. Grattis på födelsedagen. Tusen tack. Förtjusar nu. Tack. Tack så mycket. Förtjusar nu. Nu är vi klara. Nu är vi klara. Ljudet igen. Tack. Nu finns det boksignering och bokförsäljning. Loa stannar här hos oss ett tag till i kassan här borta. Och, så köp boken. Den är väl